Jon Olsson är en av världens bästa freestyle-skidåkare. Han är en extrem talang och han har lett utvecklingen av sporten till vad den är idag. Jon började som traditionell alpinåkare innan han övergav portarna för stora hopp och branta berg. Men så för 3 år sedan slog han vad med den alpine slalomkungen och kompisen Jens Byggmark om att han skulle lyckas med en comeback i alpinsporten och ta sig till OS 2014. 50 000 i potten till vinnaren. Det här vadet har tillsammans med alla andra galna projekt och freestyle-karriären gjort att Jons liv blivit minst sagt hektiskt. För han nöjer sig aldrig med att göra saker halvdant. Jon syns och Jon hörs och han gör det i allt han tar sig för. Välkomna till Jon Olsson, Life Upside Down. I det här programmet får vi följa med Jon under den månad på året då han inte åker skidor. Det blir volleyboll i Båstad, DJ Axwell på Gotland och barnkörning i Polen. Dessutom, hur går det egentligen med vadet med Byggmark? Hatar när jag ska försöka organisera allting och det är bara stress och... Fan. Och när du suger? Va? Nej, vad kul. Tar du dålig volleyboll i tillägg? Ja, hela grejen är just nu att vi ska åka till Båstad idag. Jag försöker vara någon slags organisatör vid 6 timmar efter schemat. I Båstad är då planen att vi ska spela volleybollturnering som vi har varit med i tidigare år och alltid kommer sist. Så vi har försökt träna lite grann, men som ni såg här så är vi fortfarande totalt talanglösa. Alla slut på batterier i telefonerna. Och vi ligger sjukt. Jag missade min. Han är borta. Liv är arg på mig för vi är sen. Och så är alla dyggsvettiga. Jag ska åka 70 bil. Så det har helt enkelt börjat jävligt dåligt. Men nu är Lejonmannen här. 2 telefoner. Jag är faktiskt rätt jävla bra på att spela volleyboll. Du kan inte... Jag har varit med på den här volleybollturneringen nere i Båstad i snart 3 år och jag tror att vi har kommit dead last varenda gång. Inför året så tänkte jag att jag samlar upp ett gäng riktigt talangfulla killar så måste det ju gå bättre. Så att, då tog jag med brorsan, en riktigt duktig toppalpinist. Kjetil Jansson har precis fått ett silver i OS. Och sen Warner, när vi insåg efter den första träningen att det här med skidor, det har jag absolut ingenting med bollar att göra. För vi var ju, ja, det gick ju precis lika dåligt som de tidigare åren. Så att, jag slutar med att vi hoppar in i bilen och ja, känner att vi får åka ner lite, hoppas på bästa. Ja, att jag hatar att förlora så såg jag till att styra upp förstärkning till laget. Så att dagen efter så drog vi till Tylösand för en sista minuten träning inför morgondagens match i Båstad. Men du, är det så här nu att du har alltså gått på volleybollgymnasium? Ja, men det låter så jävla nördigt. Vi säger internat istället. Ja, med volleybollinriktning. Men det var det, ja. Det var det. Det är så värsta setupen här. Efter den sista träningen då kändes det åtminstone lite bättre med Martin som förstärkning i laget. Så att, nu fick vi åtminstone över kanske 30% av bollarna. Så att, tack vare det så drog vi nu till Båstad med ganska bra självförtroende. Oftast kan det vara rätt svårt att få folk att ta ledigt för en sån här sak och få hit dem. Men när man kan locka med lite snabba bilar och jag menar, den fantastiska utsikten som Sverige kan erbjuda på sommaren, då blir det mycket enklare helt plötsligt.
So now it's time to turn up the good, huh? Yeah, see, the good thing is if Leif, game phase hey, if Leif would have been in the game, he would have like missed the ball by looking at checks. Jo, etter at jeg tok sølv I Vancouver, så har det blitt fått gjort mye morsomt. Det mange førespørsler, og selvfølgelig når Jon ringte, så og lurte på om jeg ville være med å spille volleyball I Båstad, så var det en kjempeide. Og som alle vet, så kan jo ikke Jon spille volleyball, så han trengte sannsynligvis noen nordmenn på laget. Nu med Martin på laget, då kände vi oss rätt självsäkra. Jag menar, vi tyckte typ att vi hade fuskat, att vi skulle ju vinna det här hur enkelt som helst. Så att vi gick in I första matchen där och började spela och liksom till vår förvåning så gick allt fel. Vi vann inte en boll och några minuter senare då stod vi där och hade förlorat första matchen.